hjälp! Kan någon hjälpa mig? Jag är fast i det här tornet! Åh, en prinsessa! Jag måste rädda mig! Hjälp! Hjälp! Jag hans icke, min stjärna. Jag ska rädda dig. Jag är draken med mössan! Jag ska använda min magi på dig. Försök inte! Åh, min hjälte! Du döda draken! Kom ner, min sköna! Oh.